Hej och välkomna till Studio Vansprosimningen. Idag är vi i Åmål och vi träffar Anton Björk Teuscher. Välkommen! Tack så mycket! Vad kul att du kunde komma till oss. Ja, kul att ni kunde komma hit också. Ja, det ska bli spännande att höra vad du pysslar med. Ja. Mm. Jag tänkte börja med att säga att när man hör ditt namn Anton så tänker man ju faktiskt direkt på Vansprosimningen. Osökt måste jag säga. Ja, så kanske det. Ja. Jag har ändå varit där i ett par år. Ja, precis. Du kommer tillbaka år efter år. Ja, det gör jag. Ja, det är vi glada för, verkligen. Ja. Men om vi börjar med, vad gör du just nu? Just nu arbetar jag som arbetsterapeut på Mölndals sjukhus. Mm. Och sen så försöker jag hålla liv i simningen också, så mycket som möjligt. Ja. Hur mycket satsar du på simningen nu? Liksom är du ute och tävlar och så hela året runt, eller? Jag körde en hemmatävling nu i sista helgen i november, bassängtävling. Mm. Sen så kommer jag nog köra några tävlingar nu under våren också för att hålla farten med livet, om man säger så. Mm. Och se lite hur det ser ut i sommaren, beroende på hur det blir med semestrar och så också. Mm. Okej, okay. Men det, du kör både inne och sen, men sen när det blir säsong, då är det bara ute eller? Ja, precis. Ja. Då är det bara ute som gäller. Ja. Men jag tycker att bassängsimning och öppet vattensimning går lite hand i hand när man bor i ett land som Sverige. När det ändå är så kallt som det är på vinterhalvåret, då får man ju lägga lite krut på bassängsimningen också. Mm. För att få den tävlingsvanan och fartträningen. Mm. För tävling är ju egentligen bästa träningen. Mm. Absolut. Du, vad var det som gjorde att du började med simning? Ja, det var väl olika saker. Jag testade olika sporter när jag var ung och litet barn. Sysslade med bandy, fotboll, utförsåkning. Min stora syster började med simning. Mm. Jag började också med simning. Sen när jag var runt 11-12 där och det började bli lite så att man skulle välja lite idrott. Och då kände jag att jag fastnade för simning. Mm. Och då började jag simma mer och så blev det bara simning till slut. Vad var det som gjorde att du fastnade för just simning? Jag vet inte. Jag tycker om det dels för att det är en individuell sport. Mm. Jag tyckte det var liksom lite lurigt med lagsport att det är så många med i laget och allt ska stämma. Mm. Och simningen, då är det bara jag som ska göra mitt och så stämmer det. Ja. Så tänkte jag och sen så tycker jag att... Du kan själv påverka resultatet. Ja, liksom. Precis. Det är bara jag som styr för hur det går egentligen. Mm. Och det tycker jag känns bra. Ja. Och sen så trivs jag helt enkelt lite i vatten också. Mm. Jag tycker det är kul. Mm. Tränar du även annat? Ja, nu senaste året så har jag också gjort klassiken. Så jag har ju kört en del andra sporter också. Ja. Så det blir mycket skidor och cykel och löpning också. Mm. Sen så har jag kört en del styrketräning. Och så har jag kört... innan klassiken körde jag även löpning också. Jag har kört något Göteborgsvarv innan det också. Mm. Men mest simning. Ja. Det var din första klassiker eller? Ja, det var min första. Kommer du att göra om det? Inte nu i år, men mycket möjligt att jag gör det i framtiden. Ja. Vad tyckte du var största utmaningen med det? Jag får nog säga att skidor eller cykel skulle jag nog säga. Cykel för att man håller på så länge. Mm. Och det sliter på kroppen att cykla så länge. Jag hade inte så många mil i benen innan. Och skidor var en utmaning för att jag hade aldrig stått på ett par längdskidor innan november. Nej. Året innan. Så jag är ändå väldigt nöjd med hur jag genomförde min klassiker, med tanke på förutsättningarna. Mm. Bra, får gratulera. Ja, tack så mycket. Du, hur ser ett typiskt intervallpass ut om man ser i bassäng? Det beror helt på vad du vill få ut med intervallen också. Vill du ha liksom syraträning och fartträning, då är det kortare intervaller med mer vila. Mm. Att du kör fart och syra är korta intervaller med lite vila. Men vill du utöka din uthållighet, då är det mer tröskelträning som gäller. En favoritserie som jag har där är 1500-ringar som jag startar på 1.30 och ligger så snabbt jag kan. Okay. Då ligger jag runt, i långbana så ligger jag runt 1.03-1.04. Så får jag ändå hyfsat vila men ändå ligger och pressar mig ordentligt. Oj, det låter tufft. Ja, det är rätt tufft men det ska det ju vara också. Hur många gånger simmar du nu? Just nu försöker jag få in 4 pass i veckan. Mm. Plus 2 styrkepass. Mm. Nu efter klassiken så känner jag det att min uthållighet är på topp. Men inte riktigt min explosivitet. Nej. Så då har jag lagt in lite extra gym. Okay. Och
även för att få in lite rehabstyrka också. Mm. Så att man känner sig fräsch i kroppen också. Ja. Vad har du för mål liksom, om man ser framåt nu då? Vad är det som står närmast på schemat? Jag har väl inga fasta mål satta. Egentligen fortsätter jag lite av för att det är tradition att jag simmar Vansbro. Mm. Och jag vill heller inte lägga av helt. Och jag vill inte heller gå ner på någon lägre nivå direkt. Jag vill se vad jag kan göra helt enkelt mellan träningen och de förutsättningarna jag har. Mm. Okay. Hur var det när du simmade i Vansbro första gången? Första gången var ju kortsimmet år 2004. Jag var väl 11 år tror jag. Jag var där med min stora syster som också gjorde kortsimmet då. Vi hade inga våtdräkter. Vi körde med dubbla badbyxor och baddräkter. Mm. Insmorda ullfett. Och så var det liksom, jag kan ha varit 50 andra simmare där som var i våtdräkter då. Jag var ju totalt genomfrusen när jag kom upp. Helt blå om knäna och händerna och blå om läpparna. Jag kom upp och skakade och bara... Och de fick ju liksom ta en värmefilt och så här, men jag tyckte det var kul. Ja. Det var ändå en upplevelse, jag hade aldrig gjort det innan. Nej. Så att jag kommer tillbaka nästa år. Ja, precis. Jag tänkte säga, eftersom du har kommit tillbaks år efter år så någonting är det ju som lockar dem. Men vad är det som är liksom, vad är det som är speciellt med Vansbrosimningen nu? Vansbrosimningen eller öppet vattensimning generellt är väl liksom att det är så annorlunda från bassängsimningen. Jag hade sysslat med det när jag var väldigt ung. Så kände jag att det blev någonting annat. Det blev en utmaning att det blir fler moment att behöva navigera samtidigt som du simmar. Och du behöver kanske simma med andra personer och ta hänsyn där också. Och det blir lite annorlunda. Det kan vara lite stressigt i starten och det blir lite annat. Man kan lägga upp loppen annorlunda eftersom det ofta är längre lopp. Du behöver inte lägga allt krut på en gång som man kanske gör på en 50 meters lopp i bassäng. Det blir lite mer taktiska saker att tänka på också i öppet vatten. Mm. Så att det tycker jag är himla roligt. Ja. Och sen just val så måste jag säga att det är ju verkligen folkfest när det är så många tusen simmare där. Mm. Och inte bara att jag själv får vara där och simma när det är tufft motstånd utan även efter loppet när man har gått upp och ätit och sen kan gå och ställa sig och titta på alla motionärer som bara kommer simmande så kommer olika färger på badmössorna och så. Ja. Det görs intervjuer på bryggan och det är himla roligt. Ja, kul att höra. Jättekul. Du har simmat 10 vansprosimningar och 10 kortsim. Ja. Och 6 halvsim. Och ett ungdomssim tror jag. Yes, det tror jag stämmer. Ja, vilken distans passar dig bäst? Ja, jag får ändå säga att ju längre desto bättre har det alltid varit. Ja. Jag tycker att det händer ju mer saker under ett längre lopp. Och du kan disponera energin under ett lopp lite annorlunda också. Mm. Är det kortare så behöver du ofta lägga mycket energi hela tiden för att ta ledningen och sen bibehålla ledningen. Mm. Under ett längre lopp kanske du kan lägga dig bakom och spara lite energi och kanske göra ett ryck och sen ta lite lugnare sen igen och sen ha krafter kvar till en spurt på slutet. Mm. Att det blir det här taktiska hur man väljer att lägga upp loppet. Skulle man känna sig stark så kanske man kan gå hårt från början och se hur länge det håller. Mm. Det kan man också göra. Ja. Men det blir flera aspekter av ett längre lopp. När liksom bestämmer du dig för vilken taktik du ska köra just idag? Ja, det bestämmer jag inte förrän jag ligger i vattnet och starten har gått. Mm. Beroende på hur bra start jag får eller hur dålig start jag får. Mm. Ja, det beror helt på. Mm. Jag är flexibel med hur jag lägger upp mina lopp. Jag har en generell plan men då får man även ha en plan B, plan C, plan D, plan E. Liksom. Det ska vara hela tiden. Händer det någonting så ska jag ha en backup-plan som jag har gått igenom i huvudet. Mm. Eller om det händer något oväntat i starten, att jag skulle tappa glasen eller någonting. Då ska jag liksom veta, okej, när händer det här, vad ska jag göra då? Ja. Då har man en backup. Ja, du har liksom plan B där. Ja, det är bra. Vad är största utmaningen då med att simma i Vansbro tycker du? Det beror på från år till år skulle jag säga. Vissa år har utmaningen varit att det har varit så kallt i vattnet. Mm. Och att kunna prestera när det är så kallt. Andra år har det varit att det är väldigt tufft motstånd. För att prestera att man ska simma snabbt. Och andra år har det varit helt enkelt grundträningen. Om den har varit bristande eller lidande på något sätt. Att jag har varit sjuk mycket. Mm. Men om man ska säga rent generellt så...
så tror jag en stor utmaning är att det är ett speciellt lopp på det sättet att du har medströms först och sen går upp i motström. Mm. Det kan vara påfrestande för många att känna att det går himla bra första 2000. Precis. Man har ett vana och sen i Västerdalälven så kommer det nästan som en, inte som en vägg riktigt, det är inte så strömt, men det blir ändå påtagligt, ja, när man går från medström till motström. Mm. Så är det absolut. Ja. Så att, det kan också vara en utmaning för många. Mm. Bra. Du har ju också vunnit. Ja. Ja. Hur var det då? Ja, det var ju fantastiskt roligt, måste jag säga. Ja. Första året jag vann, 2013, vet jag det att jag hade min bästa dagsform någonsin, skulle jag tro. Jag kände det redan när jag vaknade att det finns ingenting som kan stoppa mig idag. Gud, vad härligt. Det var drömdagen, måste jag säga. För jag kände det att jag kände mig hur stark som helst. Och jag visste att motståndet jag hade det året, det var inte närheten av det, de krafter jag hade då med mig. Så jag vet att jag gick i ett lagomt tempo, skulle jag säga. Att jag gick första 2000 och sen så gjorde jag ett ryck sista 1000. Så jag bara kände att ingenting kunde stoppa mig. Så jag bara liksom låg på och liksom ökade hela vägen in i mål. Och det var helt fantastiskt att kunna gå i mål helt ohotad också. Mm. Jag har tidigare år varit med i sportdueller och har blivit två och tre och så vidare. Ja. Så att då kändes det verkligen skönt att bara kunna... Du fick slå handen i plattan först. Ja, handen i plattan och kunna titta mig bak och liksom känna att men då hade jag lite marginal i alla fall. Det måste vara otroligt skön känsla. Ja, verkligen. Ja, det förstår jag. Om man ska simma och ska simma för första gången, har du något bra tips att ge då? Ja, det beror helt på om du vill simma snabbt första gången eller om du bara vill ta igenom det. Mm. Ta det igenom loppet. Men ett generellt tips är absolut att ha en grundträning i bassäng under våren som gör att du känner dig trygg i vattnet. Mm. Sen så vill du även testa att simma utomhus något lopp. Mm. Kanske om du vill prestera. Mm. Sen kanske bara om du vill ta det igenom, simma utomhus, testa några gånger. Mm. Det är nog viktigt, tror jag. Det tror jag absolut är viktigast. Vi hör många som aldrig har provat utomhus innan de kommer till det. Det är ju lite annorlunda från bassängsimning, att bassängstim har du vänningar och du har möjlighet att hänga dig på linan eller stanna vid kanten och vila lite. Mm. I öppet vatten blir det så att du simmar och sen så fortsätter du simma tills du sätter handen i plattan där. Mm. Det blir inga stopp och det blir inga vänningar. Mm. Sen så finns ju bryggan att hänga på om man vill. Mm. Men man kanske vill genomföra loppet i sin helhet också. Ja. Men jag skulle absolut rekommendera att göra 5-6 testsimningar utomhus. Mm. Har man möjlighet till att simma i den dräkten man ska simma i, så tycker jag absolut att man ska göra det. Mm. Om man inte hyr direkt på plats. Det är nog det viktigaste. Mm. Du kanske är fel person att fråga, men jag tänker, känner du dig trygg liksom när du är i vattnet? Nu är du en så duktig simmare. Ja, jo, jag känner mig absolut trygg. Ja. Det gör jag. Men det har ju varit de gånger jag känt mig otrygg också. Mm. När det har varit mycket stök i en start. Att man blivit lite trängd och tryckt någon gång. Att man kommer upp för en planerad andning och så kommer någon och trycker det. Mm. Eller att det benspark och det skvätter vatten och man får liksom nästan en kallsup. Ja. Och det är klart att jag känner mig inte helt otrygg, men jag känner mig inte heller helt, helt bekväm i den situationen heller. Så man kan ju säga att om man är nybörjare så kanske man ska ta det lite lugnt i starten istället. Mm. Ja, absolut. Ja. Absolut. Ja. Men om man är nybörjare som vill prestera och göra ett snabbt lopp, då skulle jag rekommendera att man testar och simmar något av de loppen som är sidningsgrundade till Vansbrosimningen. Ja. Att man testar exempelvis Run Open Water i Falun eller Jönköping Open Water. Mm. Simmar du de tävlingarna också? Eller? De har jag simmat några år innan också. Mm. Hur många öppet vattentävlingar är det ungefär på ett år då? Det finns ju varje helg om man vill göra det hela sommaren. Ja. Det är fullspäckad om man vill göra det. Mm. Men du har hållit det inom Sverige eller? Jag har hållit det mestadels inom Sverige. Ja. Men jag har även simmat några internationella tävlingar. Mm. Europacup-tävlingar i Danmark. Och så skulle jag ha gjort en i Italien men jag blev sjuk då det året. Okay. Så gjort lite någon gång i Tyskland också. Ja. Så att lite internationellt. Ja. Men mestadels Sverige. Mm. Får vi se dig i Vansbro i år, 2018? Jajamän, härligt. Ja. Bra, då är du väldigt välkommen till oss. Tack så mycket. Och tack så mycket Anton för att du ställde upp. Jag hoppas lite så. Mm, tack. Tack.